Den brittiske komikern drev med Baby Yoda, Greta Thunberg och Leonardo DiCaprio. Ricky Gervais höll låda på Golden Globe-galan för femte gången i natt. Och eftersom det skulle bli sista gången, hade han lovat på förhand att allt kan hända. Det här är sista gången jag är värd för den här galan, så jag bryr mig inte längre. Jag skojar. Jag brydde mig aldrig, inledde han med ingen går säker när britten Gervais får för sig att roasta Hollywood, och han hann med att skämta om förliket i Huffmans fängelsestraff. DiCaprios unga flickvänner och metoo-anklagelser i nöjesvärlden. I det här rummet finns några av de viktigaste film- och tv-producenterna i världen. Folk av alla bakgrunder. Men de har alla en sak gemensamt. De är alla livrädda för Ronan Farrow. Han kommer efter er. På tal om er pervos. Det var ett stort år för pedofilfilmer. Surviving R. Kelly, Living med Valand, The Two Popes. Många skratt blev det, men också en del sura och chockade miner i publiken, när Gervais fortsatte, håll käft. Jag bryr mig inte.